Round two of this 15-round bout, Duran keeping the pressure on the champion, and Buchanan is keeping him off with the jabs. Höjd näven högt i skyn, du syster av vår tid. Du jabbar fram i fina lätta steg. Ja, du träffats av en högerkrok, ditt öga svullnat upp. Tursam fick du in en riktig propp. För händelse om du träffat och spräck sin läpp och blör. Nu bryter domaren matchen innan någon av dem dör. Så bra att kvinnor kan kämpa som en man. För boxning är nyttigt och det har en särskild charm. Ja, höj näven högt i skyn, du syster på tid. Vi önskar ett bättre liv. Ja, höj näven högt i skyn, du syster av vår tid. Vi önskar ett bättre liv.